God afton. God kväll. Ska du leka Disney on Ice? Nej. Nej? Jag tänkte du skulle få skridskorna att åka. Ja. Tvinga dig. Nej, jag tror faktiskt inte det. Kan du skita? Nej. Men du sönder bänken. Va? Du sönder bänken. Ja, så kan det vara. Lilo har en jävla fart idag. Om hon bara skulle våga släppa stången. Fan vad det är. Jag får knyta idag då. Vad sa du? Jag får knyta. Ja. Men ni får vara där. Men det var till åker. Hej då. Ja. Det var jobbigt för positionerna. Men det här är det. Det här går ju inte. Du ser lite ut som ett ollon med den där på huvudet. Aj. Och jag får inte åka skridskor. Och inte ledsen är jag för det. Nej. Vi sa det var så slipper. Ja, det var ju ingen som tvingade dig att åka. Nej, det var det. Kom igen, Lilo. Jobbigt. Är det gössar? Var det för lite? Ja. Jag får min vattenflaska. En stor jävla kolaflaska. Varför åker inte ni? Om. Om. Och du då? Kan inte. Du kan inte åka. Går du bra, Lilo? Ja. Ja. Nu är det till en varm och boj på G här. Jag vill också ha varm och boj. Tack. Vill ni ha varm och boj? Då kommer de hockeyproffsen. Va? Ja, jag vet. Nu är det för mycket folk som åker, nu åker vi hem. Vad är du för gång? Oboj. Oh Oboj. Oh oh. Vad gör du? Va? Ja, det tänker jag med det. Jag tror inte de hör när vi pratar här, för det är så jävla högt ljud. Va? Jag tror inte de hör när vi pratar här, för det är så jävla högt ljud. Vad är klockan? 20 över 1. Om 10 minuter får ni smörgås. Åk då! Va? Åk då! Utan den eller? Va? Utan den eller den? Åk utan den! Jag kan inte komma fram. Nej då! Ja, du ramlar. Una bananas, por favor! Por favor! Yes! Yes! Ja. Det är skotträning. Ja, jag ska åka. Jag ska åka min boj först. Nej, det var lek på honom.
Jo. Va? Sätt till den tanten där. Ja, precis. Åk! Vad gjorde vi då? Reservera? Nej, ljudig isolera. Ja, nej. Det är det ju inte. Jag ska lycka upp min boy bara. Ta med dig William! Fort då! Upp och stå! Akta här nu, de skjuter lite då. Jag måste här. Har inte du spelat hockey, sa du? Ja. Ja. På sin konståkningspiruett nu då? Ja. På sin konståkningspiruett. Vad vågar hända? Jag säger att du åker skridskor förut. Nej. Du är konståkerska. Nej. Jo. Nej. Det ser jag på skridskorna, för du har såna. Just det. Nej, vi ska köra tävling. Du som sa att du var så jävla bra, upp till bevis. Tävling på vad då? Försten dit. Försten dit. Okej, då vinner jag. Nej, jag ska inte åka någonstans. Det får jag bara. Tada. Ja, akta mig. Kom och sen. Ja, sen. Då ska du åka. Får inte åka. Jag tror du ska spela match eller något, va? Hej, Evik! Det går bra för er nu. Upp och så! Det är gott med Nutella smörgås. Vad rör de kinderna? Du är fan dynghet. Jag är fläckig. Ja. Va? Ja, du är rätt så jävla kall. Ja, det var du. Nej, svinhet. Var det gott? Du har nyss ätit en banan, vad fan. Ja. Nu vill jag åka hem. Nu vill åka hem. Nu vill åka hem. Du vill åka hem. Va? Nej. Jo, Lilo vill åka hem. Kom nu så åker vi hem. Hej då. Nej, du är mest tjurig och ledsen bara hela tiden. Nå, så gulliga de här turtiduvorna håller varandra i handen. Nu är det bra. Nu är det dåligt. Nu är det bra. Nu är det dåligt. Typ så. Nu är det bra. Nu är det dåligt. Hon glömde igen. Va? Hon glömde igen. Hon har ju den på sig följt. Jaha. Jaha. Va? Du är klar. Ja, jag är klar. Jävla fegis. Vad ska jag tackla då? Tackla en jävla unge ute på isen. tackla Filippa. På en 160 person över sig. Ja, typ. Jaja. Ladda!
Va? Men du får hämta det. Men jag vill han fixa det. Jag måste berätta något roligt. Hon den där hon kör över hans fot förut med bilen. Ja. Och inte fan körde hon ifrån mig och skrek. Nej, hon fattar väl ingenting. Hon är i backen och ska backa ännu längre. Nej, jag körde ju framåt för att hon ville längre. Ja, just det, så var det. Men foten lever, han ser glad ut och hon skrattar. Jajamän. Och du är skadeglad i vanlig ordning. Ja. Nästa gång blir det Filippas hand, den där hennes fot blir det. Nästa gång blir det hennes fot. Vad är det? Va? Ja, men den blir ju inte större än så. Det är inte så att den växer. Men du är så jävla tjurig. Åk hem och lägg dig. Ja. Ja. Så äntligen ser vi upp för idag. Gud vad lugnt och tyst det vart. Ja. Ja. Har varit kul? Ja. Precis, tyst ville. Jäkla rosa hjälm du har, hörru. Jag har en vit. Men ja. Inte jag en svart. Han vit. Och nu har du en svart rosa. Och den är jävligt rosa kan jag säga. Svart rosa? Var det svart? Och svart rosa. Okej. Okay. Och svettig. Ja, där. Jag ser det. Lilo, du jag ska tävla sen. Okay. Snabbast över. Det är inte så mycket folk på banan. Nej. Jag precis, det är inte så mycket folk. De flesta börjar röra sig hemma. Så börjar skolan på måndag. Tänk om det bara är det. Nej, det är måndag. Nej, det är på tisdag, onsdag. Onsdag för helvete. Om en vecka. Men pappa, på måndag eller på tisdag så fick jag rätt om det. Ja, vi får väl se. Vi får se. När ska du börja skolan? Det vet jag vad du kan göra med. Det här är en kospiral. En kospiral? Den upp och sen viker den upp sig. Sen får du aldrig ut den. Nej, det är det man gör. Ta från andra hållet. Men den går upp. Va? Den går upp och så fläpper de upp den. Då pratar vi om kospiral. Koppel, alltså kospiral. Helvete. Ska vi se. Flytta på sätt. Nej. Nej. Och du smutsig runt munnen. Jag har druckit Nutella, tänker jag. Druckit Nutella? Nu kommer den. Nej, traktorn! Borta, fan vad du svär. Din pappa har berättat att du svär jättemycket när du kom hem från oss. Ajabaja. Aj. Det är inte våra barn svär jättemycket så. Nej, precis. Du kan inte säga något då. Du är för alla som ska göra. Ja. Den där ungen där borta, han är en bra rackare. Han har en jättefin Djurgårdströja. Nu kommer han. Jävlar vilken fin tröja han har. Han vet. Han har en bra uppväxt den här grabben. Mycket bra. Tänk om vi kan fostra Zach. En riktig jävla urdjurgårdare här med. Jo. Men ser du inte? Alltså titta. Det är det bästa jag har sett. Vad gör du? Ska du få ont i fötterna? Nej. Fan.